en stad ligger ett litet hus med en liten trädgård. Där är Gunellen. Hon bor i det här huset. Hallå där! Där är Dolores. Dolores och Gunellen är bästa vänner, fast de är hemskt olika. Det kommer ingenting. Prova att hosta. Nej, det hjälper inte. Lär dig mer om bajset och om hår. Ska du åka någonstans? Ja, jag vill också åka ut i världen. Lär dig mer om bråk, krig och spöken. En dikt om död. Kärlekens öde. Men Gunellen, om du åker ut i världen, då blir jag ensam. Men kan du inte göra sådär att du liksom, att du cyklar med benen? Spring för alltid i värld och bli lärd i Dolores och Gunellens värld. Men vad jag fick kämpa. Det tog emot. Jag fick verkligen... Oh! Boom!